är klockan 11.20 och skulle vilja att vi började igen. Nu blir det spännande, nu blir det Enter Mölndal. Jag vill hälsa välkomna Marika Hedemyr, konstnär som arbetar med offentlig konst och koreografi. Ofta med fokus på kombinationen dokumentärt material och mobil AR-teknik. Marika är också doktorand i interaktionsdesign vid Malmö universitet. Kajsa Lagerqvist, museichef på Mölndal stadsmuseum, har en bakgrund som museolog. Och så länge intresserat sig för museernas roll i samtiden med särskilt fokus på en mer inkluderande kulturarvspraktik. Idag ska de tala under rubriken Enter Mölndal, nya former för digital gestaltning och förmedling av kulturmiljöplatser. Välkomna. Tack. Tack så mycket. Tack, jag är då Kajsa Lagerqvist, chef på Mölndals stadsmuseum. Och jag är Marika Hedemyr och vi har tillsammans också med Rise Interactive gjort projektet Enter Mölndal som vi ska prata om idag. Vi tänkte börja med att ge er ett litet smakprov här. Mölndalsfallens kraft, stora industrier, handeln på torget, tvätterskor vid ån. Upplev platsen genom röster och berättelser från olika tider. Känn historien och känn din plats i den. Se dig omkring med din mobil och öppna luckor till historien. Få en digital interaktiv upplevelse i 360-panorama och en guidad tur. Genom mobilen blir historien tillgänglig. Kom till Mölndals kvarnby och möt platsens berättelser. Så, först liten bakgrund. Er som inte känner till Mölndal och Mölndals stadsmuseum. Mölndal ligger ju precis söder om Göteborg. Och här är platsen för museet. Det här är Mölndals kvarnby, ett kulturhistoriskt område. Ett riksintresse för kulturmiljövården. Och längst upp i den gula byggnaden, ovanför forsen, så ligger Mölndals stadsmuseum. Museet är kanske mest känt för att vi har helt öppna och tillgängliga museisamlingar. Och det har vi haft sedan 2002. Så man kommer väldigt nära våra samlingar. Som består av ungefär 10 000 föremål och 30 000 bilder och arkivalier. Som ganska behändig samling. Och vi jobbar väldigt mycket med öppenhet, tillgänglighet, närhet till både föremål och berättelser och minnen. Och jobba mycket med hur besökarnas egna minnen ska triggas. Vi brukar kalla oss ett framkallningsbad för människors minnen. Och i museet så är vi väldigt analoga egentligen. Det är inte särskilt mycket digital teknik inne i museibyggnaden. Men samtidigt så är hela, i stort sett hela vår samling digitaliserad sedan flera år tillbaka. Och det har gett oss rätt goda möjligheter att jobba med digital förmedling. Vi har ungefär 15 anställda på museet och drygt 40 000 besökare. Det kan också vara siffror som är intressanta i sammanhanget. De här möjligheterna då har gjort att museet har jobbat med digitala förmedlingsprojekt genom historien. Redan 2002-2003 var den första digitalguiden som togs fram, en vandring genom Mölndals kvarnby. Och det projektet blev lyckat och utvecklades till en lite mer avancerad digital guide som kallades Kvarnbyn 1900, 2003-2007. Och då lånade besökarna handdatorer och gick en tur där man kunde få följa olika människors berättelser och historier i Kvarnbyn. Och bara som en detalj så var det här på våren 2007 som den lanserades och blev klar. Och den första iPhone lanserades samma sommar. Så man får komma ihåg att det här är ju före de smarta telefonerna. Sen gjorde museet också Fylga som är ett spel för mellanstadieelever om forntiden. Som också används så jättemycket av skolorna fortfarande, inte bara i Mölndal utan i andra kommuner. Och vi håller på att uppdatera den nu till en version där man också kan spela på iPads och så vidare. Så det har varit tre framgångsrika projekt. Men Enter då. Vi har ansvar för kulturmiljöfrågorna i Mölndals kommun och tog fram ett nytt kulturmiljöprogram under 2017 och 2018.
Och då lutade vi oss väldigt mycket mot den nationella kulturpolitiken när det gäller kulturmiljöområdet, som säger att det ska vara en mångfald av kulturmiljöer som bevaras, men också att kommuninvånarna eller medborgarna ska inkluderas i kulturarvsarbetet. Vi ska hitta sätt att engagera människor att ta ansvar för kulturmiljön. Och med de målen då, så var det ett syfte för det här projektet, att försöka utforska hur vi kan öka medvetenheten om det historiska djupet i våra närmiljöer. Att se alla de lager på lager av historia som ibland är väldigt synliga i landskapet eller i stadsmiljön och ibland är helt utraderade. Att se om vi kan liksom hitta sätt att få dem där att komma till liv igen. Vi ville också utforska nya möjligheter att förmedla det här digitala materialet, våra samlingar. Utställningsmediet är man ju väldigt bekant med i museer, men digitala förmedlingsprojekt kräver en annan form av berättande. Det blir en annan form av utställning egentligen, så det var det vi också ville titta på. Och sen att lära genom ett partnerskap. Vi kan ju inte den digitala världen särskilt bra själva, utan behöver jobba med andra aktörer. Så vi tog kontakt med RISE Interactive och sökte medel från Torsten Söderbergs stiftelse, som vi då fick. Och det var också en viktig poäng att det skulle vara forskningsmedel, för att vi ville ha en utforskande och undersökande dimension i det här projektet. Och vi fick pengar och har efter det anlitat också Marika Hedemyr. Mm. All right, för det är alltid när man hör alla dessa fantastiska projekt, ja, men hur många var de och vilka var de som gjorde det? Lite kort om mig, jag är konstnär, jag har en bakgrund som koreograf, jobbat med dansteater och gör för scen och för offentliga rum och jobbar mycket med offentlig konst idag. Jag jobbar nästan alltid med den emotionella och politiska relationen mellan människor och platser. Och jag är också nu då doktorand i interaktionsdesign på Malmö universitet. Det jag gör kallades så fint av någon magisk realism i offentliga rum. Och det jag gör idag sedan 4-5 år är att jobba med mixed reality walks på olika sätt. Och en person som inte är med oss är Jakob Mikkelsen. Det har också varit Jakob och jag som har varit liksom styrteamet. Jakob jobbar på RISE Interactive, ett statligt forskningsinstitut som prövar teknik i framkant. Och han har stått för den tekniska utvecklingen och konceptet, och jag har stått för innehåll, koncept, manus, regi. Och sen har vi haft ett team då med frilansare, klippare, filmare, kompositörer och så vidare som har varit med oss. Och RISE Interactive har en studio här i Göteborg på Lindholmen, och det är den vi har jobbat med då. Först lite kort, vad är augmented reality som vi jobbar med? Och då kan man säga att augmented reality, det är att du har verkligheten runt omkring dig och ett lager med data via din telefon. Ofta är det Pokémon Go, kanske ni känner till. Då är det ofta en visuell grej. Det här är ett annat verk jag gjorde på Korsvägen. Då ser man en animation via telefonen som man inte ser i verkligheten. Och det måste vara i samma plats och samma tid. Vi jobbar med det genomgående i Enter Mölndal. Vi jobbar med Magic Window, säger vi. Så att vi jobbar både med VR och AR-tekniker. Men vi har hela tiden telefoner. För det som är taken då, som jag personligen tycker är intressant, det är att man jobbar med två lager. Dels har du platsen som luktar och låter och vibrerar. Sen har du ett lager till via hörlurarna och skärmen. Och sen gör du dig en egen tredje bild, för du håller ju på att jämföra då. Så mycket av det material vi har gjort är arkivmaterial från samma plats som händelsen utspelar sig, eller filmat eller inspelat och ljudmässigt från samma plats. Så det blir de här dubbla lagren, alltså det är en form av montageteknik som vi har jobbat med. Och för er som kanske har gjort eller är sugna på liksom att göra den här typen av projekt, lite för att förstå, vad är det som ingår i en upplevelse? Vad är det man designar eller vad är det man komponerar? Och då har man dels median i smartphonen, ljud, bilder, animationer, foton, film. Sen är det den fysiska platsen. Vi har valt att vara utomhus, det är två platser som jag har jobbat på. Sen är det, vad gör användaren? De väljer, de går till ett visst ställe, de håller upp telefonen, tittar ner. Det kan man också liksom jobba med. Det finns ett skript, det finns ett manus. Sen finns det en struktur. Om ni har varit involverade i spelutveckling, då har man ofta den här strukturen som man bygger i det hela. Och sen är det kod som finns i botten. Så det är olika lager och olika människor. Så, nu tänkte vi ska dyka in och presentera de här olika. Kvarnbyn, såg ni trailern? Det här är en streamad
rörelse. Här jobbar vi med VR-teknik på så sätt att det är panorama. Så man står på den här platsen och har ett foto i sin mobil på exakt samma plats som man kan titta upp. Och så finns det luckor som man kan trycka på. Och när man trycker på en sån lucka, då upplever man en kort historia. Så den här är, man gör den en och en, men det är ofta kul att gå tillsammans. En viktig aspekt är, när vi har gjort det här, är att man möter platsen i ögonhöjd. Så man blir guidad från plats till plats genom den här typen av bilder med en guideröst som talar om följ den vita linjen och ta dig till den platsen. Så att man aldrig får en sånt här uppifrån perspektiv utan hela tiden möter platsen i människostorlek, skala 1:1. Så man kan säga att vi berättar genom mikrohistorier som ett narrativt format. Och jag tänkte den här bilden längst upp med flaggan, bara så att ni kan få lite smak för vad det kan vara. Det finns 4 platser. Nu ska vi se här. Hur vi har jobbat med arkivmaterial, det är både film, foto, hur skrivit fram små mikroscener. Ska vi köra? Va? Vad händer nu? Går vi tillbaka? Här är man då filmat inifrån. Och den här kommer ha ljud på också. Och så trycker man då med fingret på den. Det är 1960. Jag öppnar fönstret och för sista gången hissar jag flaggan i detta stadshus. Här har varit platsen där alla stadens beslut har tagits fram till idag. Från och med imorgon kommer det ske i nya kommunhuset i Nedre Mölndal. Flagglinan är sträv i mina händer. Jag håller hårt i den. Jag hör hur flaggan slår, vinden susar. Med ett sista klick är den hissad. Inne i rummet sitter hela kommunfullmäktige. Alla politiker som bestämmer i staden. Staden förändras. Vad som är centrum förändras. Imorgon är det på ett nytt ställe. Så det här är ett exempel. Så vi har röstskådespelare med som har spelat in olika situationer som tillsammans berättar om olika historier i Kvarnbyn på den här platsen. Så det blir som en liten kort promenad på de här olika ställena som man är. Sen har vi... Nu ska vi se. Nej, det vill jag inte. Där. Så, upplevelse nummer 2. Tulebosjön. Här tog vi en annan take. För båda platserna gäller att vi har inte gjort några liksom skyltar eller någonting i landskapet förutom en informationsskylt. Här är en utgrävningsplats där man har hittat, när man skulle bygga så hittade man på toppen av en ås 100-tals kokgropar som ligger i linje. Man tror inte folk har bott där utan det har varit någon form av kultplats. Och det är väl en av de största fynden man har gjort i Sverige. Och det är nästan ingen som vet att det är så. Så då gjorde vi någonting. Hur kan vi göra nästan som ett virtuellt museum på den här platsen där man kan uppleva platsen via sin mobil? Så det är en app. Nu ska vi se här. Som man laddar ner. Man blir guidad till 8 virtuella rum. Jag ska visa lite. Man kan säga att i de här virtuella rum, vi pratar om det nästan som ostkuper, så använder man sin mobil som en sökare och då är med GPS-position. Kommer man till rätt ställe så börjar den vibrera och blinka och då kan man kliva in i det här rummet. Och nu ska jag visa er lite, jag ska spola fram. Och det här riktar sig till barn från 9 år. Allt det här kan ni ladda ner och testa om ni vill. Den här appen behöver man vara på plats för den kollar av GPS-koordinaterna. Här ska vi se. Här är en bild, återigen, som visar då hur man ska ta sig till den här platsen. Nu har man hittat. Då dyker det upp så här. Så den här jobbar mycket mer med AR-modeller. Så då hoppar man in. Man kan också klicka på den. Och... när man kommer in så är det olika modeller. Här till exempel är en tidslinje som man kan springa med. Och barnen särskilt, de springer fram och tillbaka och fram och tillbaka i landskapet. Och testar den. I den period som kallas yngre bronsåldern. Någon gång mellan 800 och 400 år före Kristus. Yes. Ska visa lite bilder. Vi kan gå till present mode.
För det som fanns där, det var också så här, vad ska man göra när man har nästan ingen information? Vi visste att de elda, det var kokgropar, det var mycket folk. That's it. Resten är bara tolkning. Men då kunde vi prata om det och så kunde vi prata om vad man vet och inte vet. Så här är lite bilder, till exempel en kokgrop. Och hon tjejen som står där, hon ser ju en kokgrop på ett annat ställe för det handlar om var den dyker upp. Stjärnhimmen blir utbytt på ett olika ställe. Och det är en jättehäftig plats. Så det ger er kanske lite feeling. Vi har också en workshop dag på fredag. För er som har anmält er så åker vi ut och testar på plats. För även om ni laddar ner så finns ju halva här. Men andra halvan är ju att vara på plats och känna lukterna av vibrationen och vinden och så när man är på platsen. Men vi tänkte som slutkläm skicka med lite grejer som vi har lärt oss och tänkt på. Det som var viktigast för museet i det här projektet var ju att aktivera platserna. Det är ju lättare att berätta om någonting kanske i museet själv, men vi ville verkligen att besökarna, användarna skulle ut på de här platserna och att använda våra digitala samlingar på ett nytt sätt, försöka verkligen få ut dem och låta en mångfald av berättelser och röster ta plats. Därav det här mikroberättelserna som kommer. Det är inte en stor historia och en stor röst, utan det är många röster. Att utveckla vår kompetens också, att göra det här som en läroresa för museet, och det kan jag verkligen rekommendera när man jobbar med sådana här projekt, att man ser det som ett sätt att också ta med det hem till övrigt arbete. Och sen naturligtvis att lära utav partnerskapet med de som besitter de här kompetenserna som vi själva inte har. Yes, och för mig då som har jobbat med koncept och gestaltning, första frågan är det platsspecifikt? Hur? Här var det tydligt i utomhus. All den här nya häftiga tekniken, den är byggd för inomhus med stabila ljusförhållanden och temperaturförhållanden. Så det får man ju dela med och hitta en väg framåt. För vilka kroppar görs upplevelsen? Är det bara för människor som kan gå på två ben? Eller ska den vara tillgänglig på ett annat sätt? Där får man göra val. Sen mycket den här frågan, ska man presentera eller aktivera? Och det var också frågan, ja, men är det museets arkiv vi ska aktivera? Eller är det faktiskt medborgarna eller besökarna vi ska aktivera? Det är olika saker, och vad behöver man göra då? Och för mig som oftast rör mig i konstsammanhang så var det väldigt viktigt att ha plats för användarens fantasi också. Och där någonstans kommer det här konst, teknik, pedagogik. Tekniken är väldigt snabb. Ibland händer det att man anlitar en webbyrå som jobbar med spelutveckling. Det går snabbt som tusan. Många som jobbar med spel älskar skjuta och kuta. Men om man parar ihop det med en våldsam historia så kanske det kommer en estetik och ett sätt att jobba som museet kanske inte alltid vill. Där kanske man vill jobba med en långsamhet, med en pedagogik. Och ibland var det också frågor kring, ah, men det måste, vi måste tala om precis allting hur det är. Och jag var så här, vi kan väl, det kan ju folk räkna ut. Kan vi inte låta dem fantisera? Så där får man liksom knåda då. Och därför är det också, vilket team har man? Vad har man för kunskaper? Och då är det ofta väldigt bra att vara olika. Så att man kan knåda fram någonting som är bra. Och när jag kom också till gestaltningens politik, det är också jätteviktigt. Vem, vad och vilka är subjekt i upplevelsen? Interaktiviteten och aktiveringen handlar inte om hur mycket du trycker, utan det handlar om vilka historier möter du. De här kvinnorna till exempel är från ett vykort som ofta används i Mölndal. Ingen vet vilka de är. Och vilka värderingar, så här, etik, estetik, kvalitet. När man har en digitaliserad samling så är det ofta att de värderingar som fanns när man gjorde den fysiska samlingen, kanske rasistiska, kanske kvinnofientliga, kanske stereotypa förmedlingar av vissa folkgrupper, följer med. Så när jag kommer in och då möter ett digitalt material så måste man ha en sensibilitet. Okej, vill man som museum och organisation titta på detta en gång till och inte bara köpa en gammal världsordning om det inte är så att det är den man vill presentera. Så där är frågan man får med sig om estetik, etik och kvalitet. Våra slutpunkter då. Precision i gestaltningsarbetet, det har ju du varit inne på, Marika. Alltså, vad berättar vi? Hur berättar vi det? Och vilket team? Vilka kompetenser har vi med oss? Den andra punkten, att vi måste välja den interaktionsdesign som passar upplevelsen. Vi inte hoppar på något som ser snabbt och häftigt ut. Och den sista, som jag nästan tycker är viktigaste medskicket. Ibland har man föreställningen att när man gör någonting digitalt så ska det hålla för evigt.
Och så blir vi jättefrustrerade när tekniken inte håller eller springer iväg, eller användarna springer iväg och inte tycker det är intressant längre. Vi betraktar nu en sån här digitalt projekt som ungefär som en utställning. Det har en tid på ungefär 2, 3, 4 år. Håller det längre är det bra, men det, vi ser det som en utställning. Och det tycker jag är viktigt att skicka med också. Tack. Mm. Så det var det vi hade, och vi finns här hela dagen, och vi har ju den här dagen på fredag. Så bara kom och prata med oss om ni vill, är nyfikna på vad vi har gjort eller diskutera någonting. All right. Tack. Tack. Vi har inte så mycket tid över att få frågor, men en kommentar. Jag tycker det är oerhört spännande det här med att koppla samman i olika plattformar. Museets samlingar, digitala och fysiska samlingar med en plats. Och det du nämnde också om att man ser det som en utställning med en kort tidsspann. Men arkiverar ni det här på något sätt ändå, upplevelserna av... Den frågan har vi inte tänkt på. Det är klart, själva innehållet i projektet finns ju kvar så länge vi vill att det ska finnas kvar. Men frågan är ju hur länge användarna kommer att ladda ner den här appen och tycka att det är intressant, och hur länge våra telefoner håller för just det vi har skapat. Det är ju det som är svårigheten. Det händer ju så otroligt mycket på tekniken. Bara från var tredje månad så är det något nytt som gäller. Mm. Tack så jättemycket. Tack. Jag ska få med er det här också.